vår. Efter att vi spelat som folkhemmet så hade jag tänkt att vi ska återigen besöka Sverige under andra världskriget. I det här fallet så kommer vi dock göra vissa saker annorlunda. Jag har lagt till en modifikation som gör att AI:n är betydligt mer kompetent. Jag ledsnade lite på att de var så idiotiska under folkhemmet-kampanjen. Så jag kan därför inte tjäna några achievements. Men som ni ser är Iron Man-mode på. Vilket gör att jag kan inte återgå till en tidigare sparning om jag skulle behöva. Jag har också slagit på Historical AI Focuses. Därför att som jag hade tänkt spela Sverige så skulle jag helst vilja att andra världskriget utvecklade sig på det sätt det gjorde. På riktigt. Så nu så ska vi genast ge oss in i spelet och ni undrar kanske vad kommer göra den här genomspelningen annorlunda än med folkhemmet? Det är att här har vi en notis om att Expert AI är, och här så kan vi fiffla lite med vad vi faktiskt vill ha gjort, till exempel normalt och allting sånt. Jag tänker inte ändra på någonting av det här. I alla fall, poängen med att spela igenom Hearthviron igen är nu att försöka ha en annorlunda utrikespolitik än vad Sverige faktiskt hade under andra världskriget. Så vi kommer att lägga oss i våra grannars affärer. Vi anser att Finlands affärer är våra, Finlands sak är vår, Norges sak är vår och ja, Danmarks sak är ju inte vår, men de danskarna behöver lära sig att leva i tacksamhet till att Sverige under alla dessa år inte har utrotat dem. Så vad vi ska göra framförallt är att få se till att vi har ett kompetent försvar understött av en kompetent industri. Som demokratisk nation så kan vi inte ta över Danmark, Norge eller Finland. Såvida inte något av länderna deserterar till kommunismen eller fascismen. Men med tanke på att vi har satt på att den ska följa historiens gång så är inte det troligt. Det här gör dock att vi har en deadline att följa. Förr eller senare så kommer antagligen Tyskland att vilja invadera Norge och Danmark. Och i min erfarenhet så sker det här tidigare snarare än senare. Så vi har 4 år på oss om ens det. Att bygga upp vår industri, se till att vårt försvar är i ordning och allt sådant. Det absolut första vi ska fixa, det är faktiskt flottan. Alla enheter ska avsegla till Muskö. Samtliga enheter. Medan det är gjort så ska vi se till att vi har Naval Effort. Naval Effort ger oss nämligen gratis skeppsvarv. Som gör att vi kan bygga jagare och ubåtar. Båda delarna kommer behövas. Framförallt jagarna kommer att behövas i den här striden. Jag tänker låsa upp här. Sen så kommer vi också behöva ha våra motoriserade fordon här. Samt understödskompanier. Värdet av understödskompanier ska egentligen inte underskattas. Här har jag lite av beslutsångest. Jag vill utveckla en tung stridsvagn att använda på fältet. Tillsammans med mitt infanteri. Men samtidigt så är jag också medveten om hur viktigt det är att ha maskinkanon M40 och Bofors 30mm. Så jag tror att vi helt enkelt sätter igång produktion av den här. Därför att det vi forskar fram nu är sånt vi kommer vara tvungna att producera rätt tidigt. Men eftersom vi producerar det tidigt kommer vi också ha en hel del av det. Och det gör att vi förhoppningsvis kommer ha mycket av det att ge bort eller utrusta våra förband med. Vi kommer ta bort pansarregementet. Jag tänker inte ha ett renodlat pansarregemente på det viset.
Men jag tänker justera arméfördelning, kavalleribrigad och militärområde. Framförallt så tänker jag se till att alla militärområden avskaffas med omedelbar verkan. Kavalleribrigaden ska få återstå, den tar vi bort. Men i övrigt så ska alla de här delarna vara arméfördelning. Och egentligen så är det här, görs den här ändringen av en anledning. Och det är att arméfördelningen kommer att omstruktureras. Just nu är den relativt grundläggande, men grunderna i den är sund. Och det här kommer helt enkelt bli våra vaktförband, medan kavalleribrigaden kommer att förvandlas till... Ja, som ni ser så har vi nu gjort de här förbanden till hemvärnsbrigader. Och deras roll kommer främst att vara att skydda de större städerna. Så, nu när vi fått den aningen långsamma introduktionen ur vägen, eftersom vi bara kommer att operera på Östersjön framförallt, så kommer vi att slå ihop alla flottorna. Och sen så skickar vi ner ubåtarna till Karlskrona. Jag ska bara se så att jag inte har glömt bort några fartyg nu. Det hade jag visst. Slagflottan döper vi den här till. Och då har vi 9 tunga kryssare. När alla av Sverigeklass, trots att vi egentligen bara hade 3. 2 lätta kryssare. Får se den här. Den behandlar fortfarande... Så kallar vi den här undervattensflottan helt enkelt. Mest för att det låter lite fyndigt. När det kommer till produktion så ska vi genast se till att slagflottan får dem och undervattensflottan får dem. Samt så ska vi ställa om produktionen så att vi fortsätter att producera mer eller mindre i all evighet. Sedan behöver vi också fortsätta att producera artilleri. Artilleriet är grunden här och vi måste fortsätta med det. Samtidigt måste vi också tänka på det faktum att vi har inte så där mycket manskap. Trots att vi har värnplikt så verkar den just nu vara vilande, vilket inte är så där jättebra. Du Karlstad, du Göteborg, du Malmö, du Karlskrona. Du får stanna på Gotland, du stannar där och du till Gävle. Får se nu här. Du till Luleå. Jävla hade vi redan täckt upp va? Och du till Norrköping. Tanken är som sagt att vi ska täcka upp våra hamnar framförallt. Så fort som vi har positionerat ut regementerna, du får röra dig till upp dit. Kavalleribrigaden är inte livgardet, men får göra jobbet. Ja, befäl! Uppfattat! Vi har faktiskt 2 brigader mer än vad vi behöver, så då skickar vi dig till... Jo, Karls hade vi skickat, men vi skickar dig till Falun då. Ja, befäl! Och frågan är om vi egentligen inte behöver ännu någonting som skyddar flygplatsen här alternativt hjälper till nere i Skåne. Så jag tror att vi skickar ner den till Skåne. Sen får vi se vad jag har misslyckats någonstans. Positioneringen av enheterna kommer antagligen vara tvungen att förändras allt eftersom. Vi behöver också invänta att vi får tillräckligt mycket politiska poäng för att kunna göra det vi vill göra. Så nu ser det bättre ut med utgångspositionerna för våra defensiva brigader. Gävle. Japp. Kavalleriet kommer inte få ha kvar sina hästar. De kommer att bytas ut mot hästar av en annan sort, som det så vackert heter.
så ska vi helt enkelt bara lägga till alla våra enheter förutom kavalleriet. Kavalleriet tar vi bort och så lägger vi till dem i hemvärnsdivisionen. Nu är i och för sig det här... Nej, division... att kalla division är fel, det är för stort för en division. Vi kallar det helt enkelt bara hemvärnet och det får vara under befäl av general Folke Högberg som är en expert i att agera när man egentligen inte har så mycket att arbeta med. Sedan så kommer vi också att träna upp brigaderna. Men vi kanske ska döpa om dem först. Får se, här har vi Stockholm. Nej, där hade vi inte Stockholm. Order. Vi kallar dem helt enkelt för det, så får vi se. Order. Uppfattat. Jag är säker på att hemvärnet för övrigt är mycket glada över att ha fått artilleri. Visby hemvärn. Ställning. Det här kommer ta ett tag. Jag ska försöka att hitta någonting intressant att prata med under tiden. Lunds hemvärn, eller är det Helsingborg som ligger där i närheten? Ja, Helsingborgs hemvärn kallar vi det då. Sedan kommer vi också hitta någon slags gränsbrigad som är lite bättre på att helt enkelt bara hålla linjen. Men tanken är att hemvärnet här ska ha en mycket större roll än bara hålla... Ja. Göteborgs hemvärn. Så där är jag. Och sen så har vi Karlstads hemvärn. Det här är en av de här detaljerna som gör att jag tycker om Hearts of Iron och som gör att jag så länge var väldigt tveksam med om jag faktiskt skulle spela in när jag spelade. Och det är det faktum att jag älskar att sitta och pilla med enheter och allt vad de heter. Så jag kan faktiskt sitta i mer eller mindre bokstavligen timmar och ordna med så här. Luleå hemvärn. Och nu har vi inga fler militära områden, så det är ju bra det. Sen så ska jag också fixa... Fixa det här så att de här planen heter vad de ska. Jag har till och med en liten cheat sheet över vad, vilka plan som här hemma var. B4 Heart, Naval Bomber ska egentligen vara T2. Alltså det faktum att Naval Bomber 1 är en T18 är någon slags skymf. Är flygplan 2 som egentligen är en vi döper den helt enkelt bara till T2 Heinkel. För enkelhetens skull. Välkommen till vad ni har valt att sitta och titta på. Så kör vi decommission på dem. Och alltså inte War Bomber. Vad valde jag egentligen där? Ja, där valde vi B1. Som egentligen inte heter så mycket mer än så. Och som transport så väljer vi Junkers 52 år, som vi hade en rätt stor mängd av under den tiden. Som sagt, välkommen till Jonathan sitter och fullständigt kritiserar att Hearts of Iron 4 inte har valt vettiga flygplan för tidsperioden. Herregud, att ha Saab T-18 som den första naval bombern funkar inte. De kom inte i tjänst för vadå, 1945? 1946, någonstans där tog vi T-18 i bruk. Och det är liksom ett plan som du har upplåst från början. Snälla Paradox, ni kan faktiskt bättre.
Okej, vi har slut på manskap, så det spelar ingen roll. Vi kan sluta att producera våra fartyg. Vad vi dock ska producera, det är konvojer. Det kan vi producera maximalt av faktiskt. Konvojerna kommer behövas när vi ägnar oss åt internationell handel. Vilket påminner mig, jag har fullständigt glömt bort det faktum att jag egentligen borde ägna mig åt lite mera produktion. Och när det kommer till produktion så är tanken rätt enkel. Civila fabriker produceras vid gränslandet och militära fabriker lite längre in. Och sen så kan vi helt enkelt uppgradera infrastrukturen allt eftersom. Jag lägger på maxnivå därför att jag kommer antagligen micromanagera en hel del. Men just nu i början så spelar det egentligen bara roll att den följer den prioritetsnivå jag har satt upp och inte så mycket annat. Vi kommer dessutom försöka hitta spendera våra första poäng på att få en person som kan hjälpa oss med det. Faktum är att vad vi borde införskaffa nu, det är också en research i political effort som kommer ge oss ytterligare politiska poäng att använda på den punkten. Att träna armén just nu i och för sig kanske inte riktigt den bästa, men Stockholms hemvärn framförallt får inte vara grönt. Det är bara det att just nu så spenderar det gevär och artilleri vi egentligen inte har att spendera. Så vi får dessvärre avbryta den nuvarande övningen och helt enkelt invänta för att förbanden uppnår ett redigt resultat helt enkelt. Som sagt, vår roll med det här är att vi ska försöka bli klara för en större konfrontation till 1940. Och just nu är jag lite osäker på om vi kommer att klara av den saken. Det vore faktiskt lite tråkigt om... Det vore faktiskt väldigt tråkigt om... Nu glömde jag helt bort vart jag var någonstans. Jo, det vore väldigt tråkigt om vi gav oss in i andra världskriget bara för att sen bli fullständigt överkörda. Sen så ska vi också, till skillnad från förra gången, ha lite mer micromanagement i vad vårt flyg heter. Bombflyggruppen flyger B4 Hart. Jaktflyggruppen flyger J6 Jaktfalken. Jag ska se om vi har... Ja, just det. Vi har torpedflygsbombsdivisionen också. Men de flyger ett plan som vi inte tänker använda. Egentligen så... strunt i det. Bombflygsgruppen är 11:e stridsflygsdivisionen. Jaktflyggruppen är 12:e stridsflygsdivisionen. Och sen så kommer vi helt enkelt gå uppåt. Baserat på flygbaser då givetvis. Så vad ni ser här är egentligen att det här är F1. F1 Bromma kan vi väl kalla den. Dessvärre så kan man inte döpa, eller kan man det? Nej, man kan inte döpa om flottiljer på det viset. Man kan bara döpa om själva divisionerna, men vi gör på det viset. Därför att annars blir det bara rörigt och jag vill kunna sprida ut mina flygplan utan att behöva bry mig om att de heter på olika sätt. Vad vi dock ska göra, det är att markera att det ska vara 48 plan per flottilj. Eller inte per flottilj, men per division. Det gör att det är 4 skvadroner per division. Om jag nu har räknat rätt. Dessvärre så behöver vi egentligen fabrikerna för att producera de flygplanen också. Och egentligen bra, där fick vi political effort, vilket gör att vi får politiska poäng. Och de poängen ska användas till Captain of Industry. Så att vi får de poäng vi behöver. Så att infrastruktur och civil fabriker produceras fortare helt enkelt. Så där fick vi research på pansarvärnskanonerna. Sweet. Det var precis vad vi behövde.
Jag tänker också sätta research på jaktflyg. B4 Heart är ett, kanske inte världens bästa understödsflygplan, men det är bättre än alternativet. Sen tänker jag också satsa mer på medeltunga bombflygplan. Så det kommer vi också sätta research på. Egentligen så bör vi utveckla vår industriella kapacitet innan vi utvecklar någonting sånt här. Men anledningen till att jag väljer att göra det i alla fall är för att... vänta, vi behöver... Jag får inte glömma bort min nationella fokus, som från och med nu kommer fokuseras nästan enbart på att utveckla vår industriella förmåga. Så att vi kan producera när vi behöver. Vad vi saknar är framförallt olja. Olja är så här tidigt i spelet väl tillgängligt. Och det är faktiskt från USA vi ska försöka få den. USA producerar mest olja, bar none egentligen. Så vi ska producera konvojer, vi ska fixa vårt artilleri, vi ska fixa support equipment. Och där avslutades Italiens etiopiska äventyr. Vi kan modifiera government, få se nu här, compassionate hjälp, men vi vill inte ha en fascist. Improve relations, a political power game, tror jag att vi väljer. Sen kommer vi antagligen välja compassionate gentleman. Tanken är egentligen att jag ska inte bry mig om huruvida vi får vad som spelet kallar ideology drift, det vill säga om fascismen eller kommunismen ökar i landet. Då ska inte jag använda mina tjänstemän för att motverka det, utan i sådana fall så får jag helt enkelt hantera det. Vi döper helt enkelt det här till fronten och inte någonting annat. Vi behöver fortfarande producera mer jaktflygplan, men vi behöver också producera lastbilar. Men vi har... för vi hade faktiskt en fabrik som vi kan fixa våra fina lastbilar i. Så där, då kan vi bygga lastbilar. Problemet är nu bara att vi behöver mer gummi. Mer gummi. Och vi behöver utveckla våra understödskompanier. Och det gör vi bäst genom att bygga ett fältsjukhus, så att vi får ett ställe där köttmekanikerna kan känna sig glada. Ni vill inte veta vad som händer om köttmekanikerna blir olyckliga. Vi har unassigned division, så det är givetvis kavalleribrigaden som ska bli en del av den svenska armén förr eller senare. Så... Svenska arméns kavalleriförband Erik Af Edholm är vår befälhavare för svenska armén. Han är säkert jätteglad över att kavalleribrigaden är under hans befäl. Så nu fortsätter vi med att helt enkelt bygga ut våra militära fabriker, både på kartan och via vår political gain. Sen kommer vi också vara tvungna att bygga ut military staff och teorier och allting sånt. Och japaner som har besegrat oss i fotboll. Fan också. Jag hade pengar satta på den där matchen. Och där bröt spanska inbördeskriget ut. Det är ingenting vi kan göra åt saken just nu. Det ligger också lite väl bort. Det hade antagligen ansetts vara lite oförskämt av oss att lägga oss i en sådan sak. Och vi har nu gnäller den över att vi inte har någon template över våra motoriserade förband. Frågan lyder egentligen här hur vi ska fortsätta. Därför att just nu så är jag sugen på att mest skapa infanteriförband. Men vi har faktiskt möjlighet att skaffa oss motoriserade förband tidigt. Det är bara det att motoriserade förband bör förstärkas av
Ja, bra. Vi har precis fått lite fler vapenfabriker, så då ska vi bygga fler jaktfalkar. I vetskap om att våra jaktfalkar... Eller nej, jag tror faktiskt att vi bygger hearts. Våra jaktfalkar kommer snart att behöva ersättas, så då vill inte jag ha överdrivet många flygplan att oroa mig för. Så vi tar fram fler understödsflygplan helt enkelt. Och så utökar vi även... Ah, vi behöver både aluminium och gummi. Så vi sätter igång och handlar om det. När det kommer till att handla i Hearts of Iron så är egentligen inte det något problem i början. Då gäller det bara hur många fabriker och konvojer man har. Sen så kan man handla i princip vad man vill. Problemet brukar dyka upp någon gång halvvägs i spelet, då ett storkrig bryter ut och försörjningslederna behöver skyddas. Claes Lindström, du har slagflottan och får med den patrullera Östersjön. Med den äran. Vi sätter undervattensflottan som inte har ett befäl. Vi utbildar Admiral Björn Wester för det. Och sätter dem på convoy raiding. Inte för att ubåtarna brukar bry sig om den saken, men... Vi har 10 stycken ubåtar i alla fall, så det får räcka för nu. Vårt största problem just nu, det är att vårt manskapsproblem kommer egentligen inte att lösa sig förrän vi börjar närma oss krigets brant. Då ser vi att vi behöver en teori som ger oss army experience gratis. Och anledningen till det är för att vi måste kunna skifta om i våra brigader. Och tanken ligger väl egentligen i att förstärka hemvärnsbrigaderna först. Och se till att de är slagkraftiga innan vi fortsätter med att utbilda arméförband. Sen så är också frågan där, hur långt kan man ta det? Vi kan faktiskt bygga mer saker just nu, men då tycker jag att vi sätter igång och bygger stridsvagnsvapen och anti-air, det vill säga luftvärnskanoner. De byggs inte än, men vi har dem på kö där den dagen vi tänker börja bygga dem och har de lediga fabrikerna för det. Bra, då har vi dessutom forskat fram våra jaktplan. Då ska vi forska fram en sak till och det är tung stridsvagn 34. Anledningen till att vi forskar fram den är för att jag vill göra ett experiment. Jag har hört att vissa divisioner faktiskt fungerar väldigt bra med en med tung stridsvagn. Så den teorin ska vi faktiskt ta och testa. Jag överväger också om vi ska forska fram motorized rocket artillery. Men i nuläget så är... Nej. Det kommer ta för lång tid. Att forska fram någonting under 2 år kommer ta för lång tid. Då är det bättre för oss att fokusera på vår infrastruktur. Så att när vi väl gör det... Uppställning! Nåväl. Som sagt, vi har inget manskap, så uppställning. Kavalleribrigaden får vänta med sin... Där fick vi fler fabriker, så vi fortsätter helt enkelt på samma spår. 2 månader tar det för oss att få... typiskt. Nu så fylldes fabriken med en gång av att börja bygga luftvärnskanonerna. När det kommer till flygplanen där så köper vi inte P-35 utan det här får vara J-8 Gladiator. Och det här är då givetvis B-3. De heter bara så. Vi gav dem aldrig riktigt något namn. Men, eller för sig, vi kan kalla den för B-3 Junkers helt enkelt.
inte nödvändigtvis ett dåligt flygplan, men tyskarna tyckte inte så bra om det. Vi tillverkade dem på licens. Och så fort, bra, där fick vi en fabrik så att vi kan börja bygga våra gladiatorplan. Och nu har vi i och för sig inte så mycket olja, men eftersom problem... Det är ändå bara konvojproduceringen som påverkas, så vi kan lika gärna bara dra bort ett skeppsvarv från det hela och få i princip samma effekt. Och sen så logistik för våra förband. Som sagt, tanken är att vi ska ha ett infanteriförband byggt kring, eller som har tunga stridsvagnar som understöd. Och jag vet inte hur det fungerar. Det kan fungera jättebra, det kan fungera jättedåligt. Men jag är nyfiken på resultatet. Och samtidigt så är det nödvändigt för oss att vi fortsätter med att forska fram så mycket vi kan för att göra vår industri bättre. Just nu så håller vi fortfarande på att bygga våra militära fabriker i Västergötland och Småland. Sen så kommer de andra fabrikerna och sen så kommer resten av det vi har satt på kö. Modify government. Nu kan vi antingen köra improve relations, opinion eller någon av dem där, men jag har ingen lust med det. Faktum är att jag tycker att vi fixar lantverk att fixa vår reliability och research time. När det kommer till aircraft designer så hade vi kunnat välja det atypiskt. Anschluss har skett. Tyskarna är jäkligt snabba på bollen. Då fortsätter vi med construction effort. Vilket är i princip samma sak som... Nu måste vi vänta. Vänta på så sätt att jag vill... vara säker på att jag har ett produktions... att jag kan producera den tunga stridsvagnen så fort vi har forskat fram den. Och på 80 dagar lär vi inte få fram speciellt många B3-or i alla fall, så... om jag ska göra ett byte på den punkten, vilket faktiskt är möjligt, så kommer jag att skifta produktionen bort från B4 Heart istället. Men sen så tror jag mer på idén att ha close air support flygplan, därför att de är oftast mindre och enklare att ersätta. De är mindre mångsidiga. De klarar i princip bara av att anfalla fartyg eller close air support, och anfalla fartyg är de faktiskt inte ens speciellt bra på, om jag får säga det själv. Men de har sina fördelar trots allt. Så tanken är nu att vi ska fortsätta. Vi har nästan faktiskt kommit ikapp gällande artilleriet i alla fall. Så det är alltid bra. Så då kan vi alltid lägga till. Vi ska support artillery ska bli field hospital. Nu är det här i helt fel ordning för mig. Jag tycker verkligen inte om ordningen den är i. Men... det finns inte så mycket att göra åt saken. Så nu har de fältsjukhus, de har ingenjörer och de har spanare. Vilket är bra. Det gör dessutom att allt vårt artilleri helt plötsligt blev utan jobb. Men vi kommer vara tvungna att placera ut artilleriet manuellt. The Hindenburg Disaster. Marco Polo incident, det betyder att japanerna och sovjeterna bråkar. Kavalleribrigaden kommer vi att ta hand om förr eller senare. Men alltså, jag är ledsen. Det här är visserligen en bra och erfaren enhet, men frågan är att med tanke på vad vi ska göra så överväger jag inte om det är bättre att bara
upplösa kavalleribrigaden och låta dess manskap absorberas av hemvärnsbrigaderna. Jep, det gick väldigt fort att för dem att absorbera. Bra, nu har vi militära fabriker, men jag tänker fortfarande inte producera. Eller för sig, vi kan faktiskt producera några B-18. Men fan om inte åtminstone en av fabrikerna vore bättre använt till att producera fler gevär. Jag menar, vi har inte så där överdrivet många gevär. Och där kom så tung stridsvagn, så det ska vi sätta i. Men vi kallar den stormkanonvagn 37 istället. Det låter bättre. En tung stridsvagn 34. Så. Faktum är att jag tror faktiskt att vi ändrar så att vi låter en fabrik tillverka gevären. Och så låter vi stormkanonvagnarna tillverkas av två fabriker. Som ni ser här så har vi dessutom en bonus från lands våra kära vänner. Får se det här. Det är fortfarande bara konvojerna som påverkas av oljan. Så jag tänker inte öka min import av den just nu. Vi har i alla fall sett till att vår vänta. Vi glömde faktiskt fixa. Jag kan välja att påbörja nästa del av researchen, men det skulle bara ta tid egentligen. Så egentligen behöver vi välja en doktrin. Vi kan välja mass assault, vilket egentligen inte är den bästa. Jag tycker om perfect weapons are overrated. A large number of good enough weapons is the path to victory. Jag kan egentligen hålla med om den saken om det inte vore för att i brist på bättre ord, såvida man inte väljer deep battle, så ja, vi kör mass assault doctrine helt enkelt. Mest för att jag nästan aldrig väljer den. Jag brukar välja superior firepower doctrine eller grand battle plan doctrine, tack vare den bonus de ger till artilleri och försvar. Men vi kör på det. Modify government, industrial concern, så får vi bättre research time för industrin. Får se nu här, low manpower. Fan. Som sagt, våra manskapsproblem kommer inte att lösa sig förrän kriget faktiskt börjar. Och då kriget börjar så är det väldigt viktigt att våra hemvärnsförband klarar sig. Fan också, Amelia Earhart har försvunnit. Det var mycket tråkigt att höra. Okej. Så hemvärnsbrigaderna ska nu få. Jag behöver tydligen 25 poäng för att lägga till det. Så vi lägger till artilleriet istället. Se till att vi producerar tillräckligt mycket artilleri för hemvärnsbrigaderna. Jag har bestämt mig för att hemvärnsbrigaderna ska, i alla fall tills vidare, få tunga stridsvagnar. Japan har förklarat krig mot Kina och inget krig i år eftersom det tydligen är fred i vår tid. Vi tar bort den templaten. Jag är lite frestad att ta bort templaten för kavalleribrigaden också. Men kavalleribrigaden tänker jag förr eller senare omstrukturera. Vi fortsätter med att bygga ut våra fabriker. Och så får vi helt enkelt fortsätta på den punkten. Och eftersom det är Black Friday så spammar varenda jävla affär mig med mail om att jag kommer köpa Black Friday. Jag har bra priser som värda en rea om ni nu ska ha det. Du.
Vi fortsätter med att göra vår industri bättre. Tanken här handlar om att vår industri ska kunna producera tillräckligt mycket för att understödja när manskapet kommer in. Det ska således bara ligga vapen i lager som manskapet kan springa och ta. Så vi fortsätter med Concentrated Industry. Och om ni undrar när någonstans jag hade tänkt att lägga av den här tråkiga strömmen som bara handlar om att jag förbereder mig inför ett krig, så kan jag säga att tanken är att första avsnittet i den här serien ska vara helt dedikerad till förberedelserna. Det vill säga, när det kommer till Norge dock så ska vi... Vi behöver world tension på 100% innan vi kan garantera Norges självständighet. Vilket är synd. Eller i och för sig, det är bra också, men det är synd också därför att det bästa sättet för oss att bli inblandade i ett krig är nämligen att garantera någons självständighet. Det innebär nämligen att vi går i krig om Norge går i krig. Å andra sidan, vi kan helt enkelt också skicka folk som förbättrar relationerna till Storbritannien. Det är också ett bra sätt att bli inbjudna till de allierade. Och att bli inbjudna till de allierade är en bra sak. Det är inte riktigt vad vi faktiskt letar efter. Utan tanken ligger egentligen i att... Titta, vi har byggt 10 stormkanonvagn 37 redan. Och vi har fortsätter produktionen med B4 Heart. Våra störtbombare. Italien tycker tydligen de har rätt på någonting på Balkan. Och var det inte så här det första världskriget började? Ja, kanske inte riktigt med Italien, men ni förstår poängen. Så vi fortsätter helt enkelt. Bra, vi har många planer redo i reserverna. Vi har faktiskt 11 gladiators i reserverna. Av någon konstig anledning antagligen så har inte vi manskapet som krävs för att uppgradera 12:e stridsflygsdivisionen. Av någon anledning så vill de tydligen fortsätta flyga jaktfalken. Herregud, det här är inte bra. I Indien så röstar man lagom mycket för självständigheten. Ja, det här är problematiskt. Vi har inte man... Vi har egentligen... Vi kan faktiskt öka till limited conscription. Utmärkt. Vi fick ungefär 150 000 man till genom att öka från volunteer till limited conscription. Och de flesta av de mannarna försvann direkt. Men nu så ser ni genast skillnaden i och med att 12:e stridsflygsdivisionen numera flyger en hel del fler gladiators snarare än annat. Jag känner mig dum. Jag känner att jag borde ha sett att den var inställd på volunteer only. Det är bara det att inställd på volunteer only är inte korrekt för tidsperioden. Utan det var värnplikt som gällde på den. Ja, alltså det går så där. Just nu så har vi produktionen igång med stormkanonvagnar, J8 Gladiators, B8 Hearts, massa annat stål. Vi har precis infört värnplikt, så ner till pliktverket med dig. Och sen så har vi ännu inte fixat våra hemvärnsbrigader. Och vi har ingenting som ens liknar en reguljär armé ännu. Därför att jag vill att hemvärnsbrigaderna ska vara duktiga på att sköta sitt jobb innan jag börjar slösa manskap på en armé. Men där dök Tjeckoslovakien. Tyska trupper har gått in i Tjeckoslovakien och i Sovjetunionen så har Stalin börjat att tycka att det här med vänner är fan så överskattat.
Vi fortsätter med att förbättra vår industri. Det är för sig. Vi kan vänta med den där så bättre på vår konstruktion istället. Vi borde faktiskt skaffa ytterligare flygflottiljer. Så Småland får spela värd åt vad som inte kommer vara andra bombflyggruppen utan 21 stridsflygsdivisionen. Och givetvis också då den 22. Ett flygplan i den gruppen. Och vad som också är den 22 stridsflygsdivisionen. Så. Nu kan vi slösa manskap på den saken också. Och framförallt så kan vi också få vi ett mål för vart våra flygplan är på väg. Vi har fortfarande inte tillräckligt mycket army experience för att lägga till så mycket. Vi får lägga till allt piecemeal. Så just nu la vi till anti-tank. Så att våra trupper är beväpnade med 37 mm Boforskanon mot fientliga stridsvagnar. Bra mot blitzkrig. Det är i alla fall tanken. Givetvis behöver vi ett extra research slot, så det kör vi på. Sedan behöver vi ju givetvis också förbättra på våra... Concentrated industry är bra, construction är bra, mass assault är bra. Det mesta ser rätt bra ut faktiskt än så länge. Får se, hur ser vi ut på produktionssidan? Vi har en hel del fabriker alltså. Men jag vet inte riktigt vad vi borde fokusera att bygga mer av. Vi kör en factory, en support equipment och J8 Gladiator. Så jag vill se inte att fienden får flygherravälde. Så ni kan få börja flyga över södra Sverige och det kan ni också därför att kallar det övning. Faktum är att jag tror faktiskt att vi skickar upp de här... vänta. Det hjälper om vi faktiskt har en flygbas där uppe, eller hur? Så vi har inget annat val än att bygga en flygbas i Lappland och ge den flygbasen absolut prioritet. Frågan är vart vi ska fortsätta här. Att fortsätta med... Jag tar smällen. Det kommer ta ett år att forska fram det där. Men jag tar fan med den smällen. Jag kommer få ett till research snart nog så. Så får vi se. Att bygga flygbasen går i och för sig rätt snabbt. Så bra det i alla fall. Italien tycker att Hitler är deras nya bästa vän, vilket inte egentligen är speciellt bra för oss, även fast Italien ligger långt bort. Chief of Air Force, då kan vi antingen välja Bengt Nordenskjöld för Air Support. Chief of Army, Old Guard, då får vi mindre experience men mer political power. Division Organization, Drill. Vi vill öka våran armés förmåga att kämpa defensivt, så det ökar vi på. När det kommer till nästa research, ja men då fortsätter vi det längs med samma träd ned på pocket defense. Det kommer också ta oss ett bra tag att forska fram, men det mesta kommer att ta ett tag på oss att forska fram. Där fick vi vårt nästa research slot, så frågan är vad vi ska använda det till. Jag är inte så pigg på att använda pengarna till flottan faktiskt. Därför att Visby-klassen kommer ta ett tag att forska fram. Vi har tillräckligt mycket kryssare av Sverige-klassen. Så frågan är om vi ska använda dem till att
tjuvstarta på nästa generations tunga stridsvagn. Eller om vi ska använda det hela till att försöka få fram medeltunga stridsvagnar. Vi kan givetvis också använda det hela på mekaniserat, men jag tror faktiskt att vi använder det på supportvapen. Supportvapendelen av är fantastisk när det kommer till infanteriet. Ska man förstärka sitt infanteris slagkraft, då är support weapons bland det man borde forska fram först. Så, då ser vi till att vi lägger till luftvärnsbatterier för våra hemvärnsbrigader, vilket gör det svårare för fienden att anfalla från luften. Vi har inte tillräckligt mycket för att vi ska kunna göra på det viset, så vi kör Liberty Ethos. Vilket är en bra grej, och det med. Och som sagt, jag vet att det här måste vara fruktansvärt tråkigt att titta på. Men ni får helt enkelt överleva den saken fram tills dess att kriget börjar och divisionerna skickas ut i striden. Så, ni får patrullera norra Sverige. Eller... norra Sverige har blivit en egen flygsektion. En gång delades den med norra Skandinavien och norra Norge. Men nu så är tydligen norra Sverige en egen flygsektor. Det passar mig egentligen rätt bra. Men nu har vi F2 Luleå här uppe. Eller F2 Lappland, beroende på vad man vill kalla den. Samt F1 Bromma här nere som sköter flygplikterna nere över södra Sverige. Ja, understödsvapen håller vi på med här. Dessvärre så kan vi inte döpa dem. Det hade varit väldigt kul om vi hade kunnat sitta här och nörda oss ner i exakt vilka understödsvapen vi skulle fixa till våra kära trupper. Vi behöver bara få fram dem och det kommer vi förhoppningsvis göra innan kriget kommer. Jag sitter här och verkligen väntar på att den där femman ska dyka upp så att jag kan utöka hemvärnsbrigaderna med ytterligare infanteri. Det är 1938 och vi har inte kommit så långt som jag hade hoppats på att vi skulle kommit hittills, om jag ska vara helt ärlig. Infanteri, bra. Då ska vi infanteri, stridsvagn. Tanken med att ge dem tung stridsvagn är faktiskt för att de ska få en betydande fördel i städer där tunga stridsvagnar av någon anledning gör sig väldigt väl. Inventionalism focus ska vi köra därför att vi tänker inte vara neutrala. Vi tänker att vi ska göra någonting om Finland, Norge eller Danmark blir angripna. Vi har faktiskt militära fabriker så att vi kan utöka vår produktion på den punkten. Finns säkert någon som har gjort en sådan mod redan, om jag ska vara helt ärlig. Det skulle förvåna mig om en sån mod faktiskt inte fanns. Konstruktion är utökat, men vi har lite problem på den punkten. Frågan är nu om vi... Japp, vi kör... Improved Equipment Conversion, det är om vi ska uppgradera mellan olika modeller, så är det här bra, därför att då går det fortare eftersom vi helt enkelt uppgraderar det vi har. Samtidigt så tror jag faktiskt att vi vill ha lite excavation också som gör att vi får mer råvaror. Nu behöver vi i och för sig verkligen få mer army experience så att vi kan få dit tillräckligt. Och där vann nationalisterna det spanska inbördeskriget. Inte bra. Men vi har faktiskt en hel del stridsvagnar på lager. Det tycker jag om. Eller stormkanonvagnar som vi kallar dem. Vi kallar dem ju faktiskt inte för tunga stridsvagnar. Modify government, chief of navy, ground support, Military High Command. Ja, då vill vi ha bättre artilleri. Tack så mycket.
Om ni undrar varför musiken är lite annorlunda så har jag faktiskt installerat en mod som gör att musik från Hearts of Iron 3 finns med också. Vår produktion ser faktiskt rätt bra ut. Vi ligger lite efter när det kommer till jaktplanen visserligen, men inte på någon betydande del, utan det är någonting vi kommer komma ikapp med. Vi har reserver av 37 mm kanoner, artilleri, motoriserat, support. Allt har vi reserver av. Jag tycker om det. Ingen syntetolja faktiskt. Ingen alls. Fördelen med att vara med de allierade eller vara på gott bestånd med de allierade är att olja relativt lätt kan importeras eftersom Royal Navy kommer hålla försörjningslederna öppna. Framförallt om vi kommer gå i krig mot Tyskland så kommer vår flotta att göra Östersjön till ett fullständigt helvete för våra tyska vänner. Inte riktigt det som hände i verkliga livet, men syntetoljan just nu är generellt sett inte värt det. Syntetoljan är någonting vi borde ha gått på som folkhemmet. Men där förväntade jag mig att Sovjetunionen skulle kunna leverera olja. Så bara för den saken så kommer vi väl hamna i någon liknande situation igen. Och sen så kan vi köra Volunteer Corps. Understödsvapen 1 är klar, så fortsätter vi med understödsvapen 2 så att vi håller den kedjan levande och ser till att våra soldater alltid har tillgång till bra understödsvapen. Uppfattat! Hej, vi hade tydligen döpt om dig, så du får heta Norrköpings hemvärn. Bra. Vad jag dock tänker göra nu här, det är att skapa... tre stycken brigader baserade på hemvärnsbrigadens templet. Och anledningen till att jag tänker göra det är för att jag vill ha manskapet och utbildningen på plats. Dock så ska vi faktiskt göra så här. Add unit. Så där ska vi göra. Så att vi lägger till en fjärde bara för att. Får vi se om vi klarar av det just nu. Så det kommer bli lite knepigt med equipment. Vi har tillräckligt mycket för en av brigaderna i alla fall. Modify government kan vi tydligen göra igen. Och då boostar vi vårt infanteri. Tanken är att eftersom vi kommer ha få fordon och inte sådär jättemycket stridsvagnar, så måste all vår fokus ligga på att vårt infanteri ska vara bra. Vårt infanteri ska kunna klara uppgiften. Och vi utökar med ytterligare infanteri. Och där fick vi slut på mankraft. När kriget väl kommer så kommer det som en befriare. En befriare som säger att... Åh, titta, en international. Så, då har vi faktiskt tre stycken infanteribrigader här. Nu, hörde ni får faktiskt stanna där. Och ni får vara grunden för den svenska armén under Erik af Edholm, som råkar vara bra på att slås kullar. Tanken är egentligen att de här infanteribrigaderna ska kunna slåss i Finland om vi ska skicka frivilliga dit. För jag tror inte på att vi ska först gå i krig mot Sovjet för Finlands skull och sen kämpa mot Nazi-Tyskland. Jag tror att vi kommer vara tvungna att kämpa mot Nazi-Tyskland därför att Norge och Danmark är egentligen det ställen vi är sårbara på. Men det kommer inte hindra oss från att skicka Finlands frivilliga. Och då har vi tre divisioner, eller tre brigader här under Erik, som vi i så fall kan skicka.
Men problemet med dem är att de inte riktigt har all utrustning de behöver. De behöver lite mer infantry equipment, de behöver lite mer Tauda anti-tank. Men fördelen är att allt sådant som de behöver är sådant som vi faktiskt producerar i rätt makatakt. Det kan bli lite intressant när vi väl har skaffat våra tunga stridsvagnar i och för sig, men Foreign Expeditions, vilket gör att så. Jag vet inte riktigt vad den gör faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vårt flygvapen ökar också i bra takt. Får se vad är det vi inte har. Vi har inte tillräckligt mycket olja, men det visste jag sedan gammalt. Military High Command, Fleet Logistics, Chief of Air Force. Kör vi på dig. Vi har nu tillräckligt mycket reservflygplan, men vårt problem nu är att vi har inte tillräckligt mycket manskap för att bygga en armé. Utan vi har bara de förband som skyddar våra hamnar just nu. Det är som jag vill ha det, om jag får säga det själv. Uppfattat. Men det gör mig inte gladare, om vi säger så. Helst av allt skulle jag vilja ha ett Nukulus som jag skulle kunna flytta runt lite hur som helst. Men just nu så har vi bara 3 stycken brigader som kan hjälpa till där det behövs. Det är inte bra. Men fördelen blir att när vi väl börjar forska fram... Det där var lite sweet. Defensive depth. Och industrin, där fortsätter vi på bättre och snabbare construction. Våra machine tools kommer för övrigt att förbättras ytterligare om bara 20 dagar. Och där skapade Frankrike och Storbritannien en allians, samtidigt som Albanien bestämde sig för att nej, men Italien är kanske inte så dumma i alla fall. Och således inväntar vi på understödsvapen. Jag har egentligen inte råd att sätta dem i träning därför att just nu så har vi lite för lite av gevären. Men jag hade tänkt att vi ska börja med att hitta någonting som vi kan ägna oss åt här istället. Dessutom vill jag inte döpa dem till finska kåren innan vi vet att de faktiskt ska skickas till Finland. Jag är fullt villig att döpa dem till finska kåren så fort som vi vet att det är dit de ska. Men innan dess så tror jag faktiskt att vi... Jag tror faktiskt att vi kör Construction Engineering tills vidare. Eller har vi tillräckligt mycket för... Nej, det har vi inte. Vi kan köra Construction Effort istället. Så. Ja. Där fick vi våra nya understödsvapen till armén. Jag tror faktiskt att vi kör Improved Infantry Equipment där. Och sen så du ger dig inte på den punkten, eller hur? Vi Finlands saker vår. Du har mina garantier. Jag tror faktiskt att vi sätter samma lite doktriner för flygvapnet faktiskt. Det är till att vårt flygvapen kan agera. Ja, befäl! Så, vi kallar den för finska kåren fram tills dess att vi vet om den kommer sättas in i Finland eller inte. Nu väntar vi egentligen bara på att... Gör Åland svenskt igen! Det finns faktiskt en mod som heter En svensk tiger samt en mod som heter Road to 56. De båda har skapat ett fokusträd för
Sverige. Det är lite av en skam att moddare kan skapa ett bra fokusträd för Sverige, men jag valde att inte använda Road to 56 därför att Road to 56 tenderar att fullständigt göra allt till slarvsylta, och dessutom vill jag själv inte använda Road to 56 eller en svensk tiger därför att det hade stört lite att använda den modden, om jag ska vara helt ärlig, därför att den modden är bra om man ska bli superfascist eller superkommunist eller någonting sånt. Jag borde använt den modden i folkhemmet. En av de saker man faktiskt kan göra. Det är inga problem, jag lägger upp en vod som vanligt. Du behöver inte hänga på ord för ord. Så. Jag uppskattar sällskapet, men det här skulle jag gjort i alla fall. Så. Dessutom så kommer jag avsluta den här videon så fort som kriget börjar. Så. Lycka till med granskandet av posten. Som sagt, du kommer alltid kunna titta i kapp i efterhand som, och gnälla på varenda litet beslut jag tagit över Twitter. Sådant uppmuntras. Gott så. Nu känner jag mig dum. Vi borde ju givetvis skaffat en material designer, men vi kör det för artilleriet istället för infanteriet. Infanteriet ligger vi rätt bra till med egentligen. Och vi har börjat komma in på året 1939. Kommer kriget att bryta ut? Oh god. Vi vet inte riktigt vad de ägnar sig åt, förutom att de ägnar sig åt att försöka skapa Molotov-Ribbentrop-pakten. Samtidigt som Josef Stalin gärna utvecklar sitt järnvägsnät. Och Polen, som av någon anledning fick ett fokusträd, håller just nu på och bygger fortifikationer. Så... Vi har fortfarande inte tillräckligt mycket av den varan. Problemet är att vi, eller för sig, vi kan köra Army Effort och få research bonusen för nästa del av doktrinen. Det här är lite intressant. Den här brigaden är nästan klar, men den kräver manpower. Vi kan lägga dit den sista infanteridelen i den här hemvärnsbrigaden. Sen så kommer vi att lägga till våra stridsvagnar. Det vore väldigt otur om kriget började utan att vi kunde få med våra stridsvagnar, om vi ska vara helt ärliga. För vi har nästan 200 av dem. Samma sak med jaktplanen. Vi kan faktiskt sänka produktionstakten på jaktplanen. Vi ligger plus i nästan allt vi bygger. Vilket är jättetrevligt. Det gör att vi kan faktiskt börja utöka flygvapnet med B3-or. Så bygger vi... Sätter dig på en fabrik. Så sätter vi två fabriker på... Eller för sig, vi kan fortsätta ha två fabriker som bygger... Men då behöver vi för sig mer aluminium, så det kan vi nog ordna relativt lätt av Frankrike. Problemet med att köpa aluminium av Frankrike kan ju gissa er till. Så jag tror faktiskt att vi kör så här, vi avbryter den och så köper vi aluminium av USA istället. Så. Då börjar vi med att protestera. Oh god, no. Japanerna har dykt upp med en ambassad i Berlin och Molotov och Ribbentrop har skrivit under en pakt. Vi håller på att bygga ut vårt
alltså vi har massor av plan i reserv just nu, vilket är bra. Därför att det innebär att om vi Frankrike förbjuder kommunism och när om våra grannländer hamnar i krig så kan vi lätt börja ge åh, bra, vi kan faktiskt få lite gratis air experience och två gratis airbases. Så vi sätter den researchen och fortsätter. Vi kommer behöva vänta på army experience. Bra, frågan är om vi ska fortsätta med att fixa k-pistar åt trupperna. Nej, vi kör faktiskt åt understödsvapen. Fortsätter på understödsvapen. Och så kör vi excavation så att vi får mer av det vi behöver. Samt fortsätter med att utveckla doktrin för vårat flygvapen. Jag vet, allt det här är skittråkigt att lyssna på. Men ni får helt enkelt tåla, hålla till tåls. The Banovina of Croatia. Jag har ingen aning om vad det innebär om jag ska vara helt ärlig. Ursäkta ostbågen. När det kommer till att designa flygplan så brukar jag inte alltid välja här. Därför att problemet är med Naval Air Company och sen så Light Company och allting sånt. Jag tror faktiskt att vi kör Light Company. Trots att vi inte kommer bygga Carrier Fighters. Skepp bygger vi inte, så det är inte en prioritet. ...1939 fortskrider. Nådens år. Manöver. Karlstads hemvärn och Göteborgs hemvärn är redo. Men nu kan vi faktiskt sätta igång och utbilda våra förband. Så det ska vi faktiskt till att göra. Se till att de är topptränade med all sin utrustning. För nu har vi... Oh, typiskt. Tyska riket vill ha Memel och det fick de. Våra armé tränar sig inför uppgiften. Vi kör en fighter focus så att vi kan uppgradera våra jaktplan snabbt och effektivt. Eller tillräckligt snabbt i alla fall. Får vi bara den research bonusen så... Vi har en... Alltså vi kan nästan avsluta produktionen av hearts. Därför att just nu så har vi väldigt många B4 heart. Vi har faktiskt över 100 av dem. Vilket är jättebra. Vi kommer kunna placera ut åtminstone en flottilj till. Jag vill ju hålla plan i reserv. Vi har också väldigt många J8 Gladiators, men J8 Gladiators vill jag fortsätta att producera. Faktum är att det är nästan så att vi... Nej, just det, jag gör ingen manskap, jag glömde bort den lilla petisen. Jag tror att vi skippar fler production runs av J8 Gladiator. Och istället så vänder vi oss till att bygga fler Junkers. Defense in depth är klar och då kan vi gå över till deep battle. Vilket är alternativet är att forska fram vad som egentligen är den tidiga Sovjetarméns sorts krigsföring. Och jag tycker inte riktigt om den.
Även om du kan få bonus i recruitable population och allting sånt, så tycker jag inte om tanken att ta ökade förluster när det egentligen inte behövs. Oh, krig har brutit ut. Krig har brutit ut. Tyskarna anfaller Polen. Polen har gått med de allierade. Polen är dock inte under vårt beskydd. Så där har vi en fördel, men vi ska ändå se till att våra brittiska kontakter är på topp. Jag vill att britterna ska tycka att Sverige, de vill ha Sverige på sin sida när helvetet bryter lös i Skandinavien. Samtidigt behöver vi fortsätta träningen av våra kårer och hemvärn. Tyskarna anfaller och vill ta Danzig. Fighter focus är klar. Och då tycker jag att vi kan fortsätta med construction engineering som fokus. Vi ska se till att alla de ställen som vi är extra måna om inte ska falla har det bästa möjliga försvaret. Så. Och sen så ska vi givetvis se till att de här fortifikationerna har maximal prioritet när det kommer till byggandet. Har vi något catchigt namn för den här linjen? Jag menar, alla bra försvarslinjer måste ju ha ett catchigt namn. Ah, typiskt. Nu överdrev jag tydligen lite med försvaret där. Flottbaserna behöver faktiskt inte vara så. Vi har faktiskt fått väldigt mycket av det vi vill ha byggt. Nu gäller det bara att vi ska få våra fortifikationer byggda också. Vilket kan vara den aningen knepigare frågan. Vi har faktiskt utrymme till att påbörja forskning och produktion kring syntetisk olja. Så jag tänker faktiskt inte göra tidigare misstag. Och när vi väl får utrymme att börja forska kring saken, så kanske vi borde ordna lite av den saken. Så att vi åtminstone får lite olja för oss själva. Kom över! De 11 hemvärnsbrigaderna tränar friskt. Samma sak med finska kåren som dessvärre fortfarande har hemvärnsbrigader. Där föll Polen och Warszawa. Hemvärnsbrigaderna kommer nu få stormkanon. Jep, fast det hette den väl i verkligheten också, vill jag minnas. Det var den som gick i mitten av Skåne. Man förväntade sig inte att stoppa tyskarna på stranden. Så den gick väl här någonstans. Längs med den här linjen. Eller längs med den här linjen. Jag kommer faktiskt inte ihåg vilket av dem. Men tanken var i alla fall att hålla tyskarna i Skåne om de skulle landstiga. Sovjet har bestämt sig för att nej, men den här delen av Polen var tydligen bort, så de gick bara in. Vi behöver producera 300 stormkanonvagnar nu. Jag tror att vi snor av på takten för Junkers planen och lägger all möjlig och lägger mer industrikapacitet på våra stormkanonvagnar. Vi bygger visserligen 4 av dem i veckan, men vi håller gevärsexercisen ett tag också. Sådär. Det går inte att träna samtidigt som de får ny utrustning. I och för sig, det gäller i och för sig inte finska kåren. Finska kåren behöver verkligen utbildas. Men tanken är tydligen att de ska få 40 stycken stormkanonvagnar.
Som de dessutom inte har manskap till, bör kanske tilläggas. De har verkligen inte det. Frågan är vad tyskarna hade tänkt då. Vi vet inte vad deras nästa fokus är. Men de tycker inte om oss. Eller vi tycker inte om dem snarare. Så, då hoppar vi över så att du får köra syntetisk olja. Och du får... Jag tror faktiskt att vi forskar fram bättre jaktplan. Oh god. Vi är inte redo för det här. Vi är verkligen inte redo för att Finland får för sig att säga nej till Sovjet. De håller sig rätt bra på tidpunkten också. 11 november 1939. This will not end well. Så inväntar vi helt enkelt det som komma skall. Och där sätter vi paus. Sovjetunionen har förklarat krig mot Finland. Vi har inte garanterat Finland. Men vi kommer att blanda oss i det här kriget på det ena eller det andra sättet. Så kommer Sverige att se till att Finlands sak är vår.